Välkommen tillbaka till ny video på min kanal. Nu är påsklovet slut. Jag hoppas att alla som tittar på det här har haft ett dunder påsklov. I dagens video så kommer du ha två matcher där vi får 76 kills, massa feta plays och gött skratt och allt det där. Så kolla in videon, kolla färdigt på den. Gilla, prenumerera, ta på din klockan och använd jättegärna Kevster och support creator. Så kör vi rakt in i videon nu. Var det helt kanske? Ja, missa skotten. Död. Bra, ja. Vänta, jag nu. Vi kommer, kompis. Kommer det här bli kul? Jag tror inte det. Däremot så kommer det finnas sparat på Twitch. Var dog du någonstans? Ja, du landade. Du där, okej. Okay. Ska vi hjälpa dig? Nej, det är lugnt. Var landade Loke? Han landade här med, men det var någon på honom. Han är död där. Bra, Kester. All right, jag ska bara smälla alla och så ska vi resa dig, okej? Okay? En, två games, så vi får se hur det går. Vad fan skjuter de? Nej, oh! Oh, shit. Han är död där. Död. Jag sitter på hans. En död. Ja, ja. Vänta. Död. Ja. Vänta, vi ska resta dig. Ni kan resta Loki, grabbar. Ja, jag restar. Skjut en. Jag restar Loki. Han är död. Woo! Jag vet inte, boys. All right, Loki, nu kommer du tillbaka, kompis. Får du loota lite grejer, okej? Okay? Nej, där är en. Ska du pusha eller? Crackad. Knockad, han heter Thug for Life. Kester? Ja? Vad heter det? När kommer du till att lägga upp en ny... Vem? Jag och... Kester? Vi laddar upp måndag, tisdag, torsdag, fredag, söndag. Vi laddar upp GTA idag. Ja, okej. Okay. Har ni lagt upp GTA? Ja. Klockan 2 släpper vi. Är det där parkour eller vad det är? Ja. Ja. Wow, vet du hur många kids jag har, grabbar? Har du 10? Har du 10 kills? Ja, jättemånga kills i alla fall. Alltså, jag bryr mig. Är ni här nu, grabbar, eller? Ja, nice. Japp, ja, det är en till som är knockad där, boys. Ja, jag har ju nått. Nice, grabbar. Snyggt, boys. Jaha. Jag tycker vi drar vidare och pushar den. Jag har allting jag behöver, du kan ha. Flyg upp, grabbar, så drar vi till Kony då. Eller vi kan dra dit, Fortress. Kom till mig då, när ni kan, så flyger vi vidare. Ja. Här. Ja, det är bara spraya. Knockad. Skjut bak på den. Skjut på röven på den. Nice, boys. Så har jag. Ja. Nice jobbat, grabbar. Det är bra för mig, boys. Bra spelar, grabbar. Det är bäst att vi har den bästa starten. Hon har buggat. 100% Sloan. Hon har ingen sköld, så man tar henne direkt. Kom då. Ja, kom så drar vi vidare, boys. Jag har börsen, ja. Ja, bra. Var ska vi sticka? Kör så här bara, ja. Snabba ryck, boys. Vi flyger hit, kom. Kony. 12. Nice, jag har inte så många. Vi har 16 tillsammans, grabbar. Jag börjar när det släpptes. Där är folk. Alltså, jag börjar inte på mitt konto. Knockad. Ja, det har du fallet match. Nej. Ja, det är lugnt. Jag kommer Loki kan ta den. Han har minst. Loki. Kom så ziplinar vi upp igen och så flyger vi till Shifty Boys. Nej. Det var season 16 kanske. Vad är det där? Det kommer inte. Ja, bussen kommer. Lyssna nu. Skjut på dem. Vänta, jag kommer upp. Finns bussar? Japp, de kom idag. Han är död. Wow. Är det därför det var en uppdatering? Va? De är jätteträffade.
Crackade. Det är ju här. Alltså Ayus börjar sen. Knockad. Ingen aning kompis. Vad heter du på Twitch? TL22. Jaha, är det du? Okej. TL22 då? Han träffats 90 boys. Crackad. Har ni skott till mig eller? Ja, har du AR eller? Ja, jag har noll. Hej, fan är ni? Död. Där. Just det, alltså hur mycket kill tar du egentligen? Crackad. Har ni tagit min stip? Ja, men döda allihopa. Jag drog en 25 kill match innan då. Där. Nice boys, ja, han död. Nice jobbat grabbar, snyggt. Har ni mer AR-vulo eller? Ja, jag kan få... Jag har bara 100. Ja. Jag har 400. Ja, nice. Jag har 20. Tack så mycket. Jag får lite av dig som har 400 lokare. Ja. Då drar vi grabbar. SMG-skott kan jag ge, jag har 400. Ja, jag får SMG med. Kanske har du purple skull? Vem hade SMG? Jag behöver SMG-skott. Ja, då har jag. Ja, då drar vi boys. Zonen är liten nu, det är många kvar. Ja, folk. Han dör då. Drar vi grabbar. Let's go! Men om vi vinner den här hinner vi inte köra en till. Men vi hinner nog köra en till, ska du se. Död. Ja, där är de. Efter hur många vi idag ska död. Jag har 18 000, men jag sparade till videos ju. Ja. Ja, typ. Ja. Det är som kebab, vilka är det? Ja, fast tvärtom. Jag vill ju inte ha skins själv direkt, så att jag, det är bättre att ge bort. Han är klar. Ja, men döda. 30 oh kills, boys. Let's go. Bra. Behöver du ha en stock, kanske? Mm. Nej, det är lugnt. Här är många. De hör inte mig. Du ska säga varför jag heter Cytrus pappas kollega. Bra. Jag har 3 spectator. Kan vi stå där? Ja. Ska se varför jag heter så här för att nej, ja. Så är jag grabbar. Ja, berätta. Det är massa folk här. Oj, jag är död, Där. Jag är död. Du måste ta bara med. Du måste bara ta med Ali. Knock. Död. Där. Här, kom ner till mig, Loke. Hallå, jag har right, en sån här skilt. Den här som man kastar ut. Jag kör med lite grabbar som fyller år, eller ska fylla år. Kanske vill du ha shield? Nej, det är lugnt. Ni kan ta så länge. Jag ska se om jag ser någon. Vem har tank? En träffar, det är bottar. Okej. De är under mig. Det är folk här kanske. Död. Du hoppar ner och pushar eller? Ja, kör. Du hoppar ner med Kevster. Ja. I'm coming for you. Knock. Bra, Kevster. Bra grabbar, snyggt. Jag knockade inte med, han dog där med. Nice jobbat boys, vi ska se nu då. Ska vi pusha eller? Här är han. Den där videon när du gjorde min duo är kunglig. Ja. All right boy, kom så drar vi. Vart ska vi? Ska vi dra till Coney eller? Ska vi dra till Coney? Ja, kom. Kevan, ska vi dra till Coney? Ja, vi kan dra till Coney.
Jag kan skjuta lite där. Clown eller Rocky, du kan väl bestämma kanske. Spelar ingen roll, grabbar. Vi kör Clown, ja. Vi kör de här, vi åker upp och kör. Japp. Han död. Här är en lama. Jag är ett AP. Ja. Kom upp hit så får ni sköld. Ja, jag har sköld, men jag har inga. Är det någon mer här inne? Ja. Det är en bot där med mig. Nice. Kan jag ta chili chaggen från laman eller? Jag behöver ingenting. Eller chagsen. Jag behöver ingenting. Mm. Alltså Liam, du behöver inte sjunga. SMB-skott. Jag, i A-skott är jag 500. Wow. Och i SMB 500. Behöver någon skott eller? Det är den. Jättemånga här, grabbar. Det är den. Oj. En blå spark. Ska vi dra ner? Ja, ja, kör. Just det, behöver du skott till något? Jag har nej, kör. Ska vi dra ner och putta det? Ja, ni är nere. Jag kommer. Han är död. Bra. De är jätteträffade. En död där. Han är under dig. Död. Nice. Kevin, vill du ha en fisk? Nej, det är lugnt. Kom så flyger vi vidare, grabbar. Jag har fortfarande jämliv på Fortnite. Ja, nej, nej. Han kör typ aldrig. Inte New York heller. Jag ska se om jag ser någon. Nu har Max gått i allt. Kom så kör vi, vänta, vi ska kolla zonen. Kan jag få SM, år, eller SMG? Ska jag sticka? Jag har inte så mycket skott i det heller alltså. Vem vill ha? Tack. Ja, vi kör så här, grabbar, kom. Ska vi ta den eller? Det kommer en bil bakom. Jag buskar. Vem buskar? Ja, bra, bra, bra. Vi kommer kunna döda dem, grabbar, om ni bara kommer från alla håll. Knockad. Bra, Kester. Ja, det är två på mig, det är två på dig, Loke. Stick, Loke, stick, Loke. Nice. Bra. Knockad. Jag behöver inte den. Och en lilla försvar, så den tappar jag. Jag har inga AR-skott kvar igen. Det kommer en till tank. Jag har 400, behöver du? Vi skjuter sönder tanken, jag bara kom. Spraya på dem. Bak. Skjut på baksidan. Den smälts nu. Han död. Bra. Det är en här. Död. Bra, Kevster. Så är jag, grabbar. Hörrni, om vi vinner får vi alla en kronis. Hur många har du, Kevster? Ingen aning. Jag kan kolla. Alltså, vi har börjat om nu. Vi har börjat om. Jag har 8. Va? Redan? Ja, fast jag hade, alltså jag hade nog kunnat ha mycket mer, men jag spelar inte för att vinna. Ja, för att vinna oftast. Så att jag spelar för att göra content, grabbar. Eller kanske vill du ha bursten? Nej, det är lugnt. Du kan ta den. Ja. Där. Men kom du nu. Vinner ju ofta. Jag förlorar nog mest round, men det är för att jag försöker göra feta plays och pusha alla. Kebbe vinner jättemycket. Kebbe spelar ju fegt som jag jävla kärring dock. Det går inte att jämföra. Nej, jag vet. Han kappade till och med i buskar.
Klart att göra, en nubb. Jag vet. Jag tittar liksom mer på dig än Kevin. Ja, nej men alltså vi är polare så att vi gör ju content nej. Tillsammans sådär. Men han är nubben då. Här, här. Det är folk bakom också där det är tanken. Det är folk som tanken också. Crackad. Ja, vi hoppas jag kan jobba med den nästa år med där. Jag anmäler mig varje år, men jag spelade så här innan. Shotta på han. Det är folk där borta på sig. Ja, han är låg. En där borta är jättelåg. Det är ditt barn. Ella. Han död. Loke vill ha SMG nu. Ja, hon är sur. Hon vill vara ute. Jag har Gunnars SMG. Jag har Gunnars SMG och Mystic Sloan och Lila. Nice. Nice. Vad har du för skratt? Oj, här var det många. Knockad. Vad har du för sorts shotgun kanske? Vad är för shotgun kanske? Jag har okej shotgun så det är lugnt. Ja. Lila. Jag önskar att pump kunde komma tillbaka. Ja, pump, eller hur? Pump var bra kanske. Ja, men denna funkar med. Jo, verkligen. Ja, den funkar. Han är död. Helt okej, men pump vill man ju ha. Jag knockar den här igen. Död. Det är två solos kvar, grabbar. Kanske där, hur mycket kills har du? Känn. Det är två, gud jag fan. Ah, nice. Varför ska Ville ASK? Jag vet inte. Jag. Men inte ASK. Död. Men jag kommer nu. Tog du inte billig pump? Nej, det är lugnt. Det blir nog två vinster, grabbar. Ja, ah, då får vi alla en kronvis också. Kanske då får vi alla en kronvis också. Ja, jag fick en. Nice boys. Bra spelat grabbar. Ni spelar jättebra. Jag hoppas ni hade kul.